Men jag tänkte bara visa det lite mer noggrant. Det här är produkten som köpte den där bilen åt mig. We're live, we're going. Kärsa-vloggen ska man säga. Filip här, back with another one. Det här blir bara en vlogg, en day in the life. Inte riktigt day in the life. Jag har min OKQ8-flak med exakt 10 000 produkter på ett halvt ton som jag nu ska köra hela vägen ner till Göteborg med den här bad boyen. Inte så jättemycket snack egentligen nu för jag är ganska bråttom. Det här är produkten som ska till mitt nya lager och sen så ska vi förhoppningsvis köra lite Lamborghini idag också, imorgon. Det där kommer ta 7 timmar. Klockan är nu 16:20. Actually, jag vet att jag kör som en zoom, fast man får bara köra 80 med flak. Så det är vad jag kommer göra. Jag brukar alltid ha bälte på mig. Jag vet inte varför jag glömde det nu. Safety first kids. Så att jag får bara köra 80 hela vägen. Så det kommer inte ta 16,5 timmar. Det kommer ta upp till 7,5. Jag kör! Och det negativa är att man kan inte autopilot på när man har släp. Så att jag måste köra själv. All right. Vi är redan fast i kö. Det var ungefär 20 minuter sedan jag började filma. Det är det här. Det är det här livet är ibland. Jag har inte kommit långt alls. Jag kommer 20 minuter in, 17 minuter in. Jag har inget sällskap. Ni är här. Ni är mitt sällskap. Så jag tänkte passa på att förklara lite om de här produkterna som ligger där bak. Så det här är ett varumärke som jag började som dropshipping. Och nu när jag såg hur bra det funkade som dropshipping så köpte jag in 10 000 stycken av de här produkterna. Och sätter min logga på produkten. Så att nu är det inte längre motorcykel. Nu är det inte längre en dropshipad produkt, utan nu är det en white label produkt. Det innebär att du är exakt samma produkt, men de har bara min logga på produkten. Så att nu har jag 10 000 stycken av exakt de produkterna med min logga på, som jag nu kör till varuhuset i Göteborg, där jag har de anställda som skickar ut produkterna, fullfillar alla order och allt sånt. Anledningen till att jag kör ner och inte bara skickar ner de här är dels mest för att bara se till så att allt går rätt till, så att de kommer igång med det först och främst. Så att jag ser hur allt ser ut, så att jag vet hur allt är strukturerat, så jag visar dem så att allt är strukturerat på rätt sätt. Men också för att jag ska träffa Stefan som äger varuhuset, som jag har partner med för det här varumärket. Så att han tar hand om allt varuskick, all fulfillment, all customer support, allt sånt här. Den gör Facebook ads för att växa varumärket. En av anledningarna är för att jag träffar han och ska få åka hans Lamborghini Aventador SV. Det finns 500 av dem i hela världen. Helt sinnessjuk, 400 000 euro. Så att jag är taggad på att åka den. Det är därför jag kör 7 timmar nu och så 7 timmar upp igen. Men ja, så att det här är en av mina dropshipping-butik som jag sa, som jag gjort om till ett riktigt varumärke nu med eget lager och allt sånt här. Mestadels för att nu har inte jag någon konkurrens. Alltså nu kan ni få se vilken produkt det är, för ni kan inte konkurrera med mig. För att ni har den här produkten dropship-aktigt. Så att ni har en månad leveranstid, ibland mer. Speciellt nu i coronatiderna kan det bli lite längre. Men nu är det inte en månad eller 25-23 dagar leveranstid. Och ni får dem lite dyrare. Ni får dem skickade direkt från Kina. Så att det kommer stå på paketen som kunderna får. Vilket är fine. Men när man bygger långsiktigt varumärke som jag ska göra, som jag vill göra, som alla som gör dropshipping vill göra, så får jag produkterna väldigt mycket billigare. Jag får dem med min logga på, så att det är inte längre den här produkten. Alltså, ni kan inte sälja den här produkten för att det är inte produkten jag säljer mitt varumärke. Så jag loggar på och det blir väldigt mycket snabbare leveranstid. Det är 1 till 2 dagars leveranstid inom Sverige på den här produkten. Vilket jag konkurrerar med Amazon nu. Och det är målet ni alltid vill göra när ni har dropshipping-produkter. Ni vill aldrig ta en dropshipping-butik till miljontals dollar, eller vill. Jag vet folk som har gjort det som det faktiskt funkar. Men jag vet att de hade tjänat väldigt mycket mer pengar och byggt ett väldigt mycket bättre varumärke om man hade tagit det till white labeling och eget fulfillment center. Eller eget varuhus. Ja, så att jag vill egentligen bara ha någon att snacka med här nu i 2 minuter, 3 minuter, 4 minuter till och med. Shit, jag ser timer och allting på den här. High tech. I alla fall, det var det. Nu har motorcyklar vrommar förbi och allt sånt här. Jag ska låta er gå nu. Så kanske vi får se lite B-roll. On the road trip. Yes, det var det. Okej, första pitstoppet, eller pitstop. Vi laddar. Yes, vi är i Norrköping just nu. Och vi är på första supercharge-stationen.
här. Och det är helt tomt, det är bara jag. Hör ni det här? Hör ni det här? Alltså det bara pyser ut varmluft och låter som en jävla turbin här inne. Men det är därför att den laddar så snabbt. För att det här är en supercharging-station. Så att den laddar supersnabbt. Du sa att det är 1,5 timme kvar. Men jag kommer obviously inte vänta så länge. Jag kommer ta en toapaus. Och jag tror att det är ungefär dags för middagstid också. Så att vi får gå in på Dollar Store och se om de har dollarmackor. Jag vet inte, det är en Donken där. Donken, sponsor me. Här är produkterna. Ingen har ramlat av än. Helt otroligt. De har blivit lite omtumlade. Men lite, keyword. Nu är den här grejen, jag är rädd för att någon ska komma och plocka alla skit. För att inget är låst, det är liksom inget tak. Jag bara räknade med att det inte skulle regna och I was right. Men nu vet jag inte om någon kommer sno skiten. Jag vet, Norrköping känns som taggområde, så att det där är ganska mycket pengar i produkter. Så vi får se vad jag gör. Och ni får se om typ 10 sekunder om jag har blivit av med alla grejer eller inte. Och då måste jag köra med, för då finns det ingen mer än jag åker vidare. Så det är ju skönt. Alright, pitstop nummer 2. Supercharging, alla produkter är med, inget har ramlat av. Det var typ en timme sedan. Jag superchargade nyss. Laddade upp det till 400 km. Och just nu är vi på 118, laddade precis upp lite där från 117. Så att enligt den här körde jag ungefär alltså typ 270 km i timmen eftersom jag körde en timme. Jag kan lova att det gjorde jag inte. Det är när man drar ett halvt ton på ett släp, så drar den väldigt mycket fortare än när man bara kör shit, folk stirrar, alltså jag blir så sjukt uncomfortable. Nu har jag precis ätit klart faktiskt. Jag åt på vägen. Och nu, jag tror det kommer ta typ någonting större. Ja, alltså det är 40 minuter till innan den är tillräckligt mycket, så jag kan åka hela vägen till Göteborg nu. Förhoppningsvis. Antingen eller så behöver jag stanna en gång till. Så jag kommer komma dit runt typ 11:30-12-tiden. Och jag ska inte ens först till hotellet, utan jag ska först till lagret, lasta av allting, lämna flaket, släpet där. För jag kan inte göra det på hotell tydligen. Det är inte så att ni har många kunder nu ändå, corona time. Och sen till hotellet, checka in. Och sen måste jag skicka iväg några mejl och sen sova. Så jag tror att jag kommer i säng till typ 2-tiden. Sen vill jag upp klockan 6 igen, för att så fort de öppnar dörren vid varuhuset ska jag vara där och se till att allt går till. Så att inte jättemycket tid till sömn. Men vem ska behöva sova ändå? Sleep is for the week. Inte sant faktiskt. Sleep is very good. Ja, det var en kort update här. Jag tror att nästa uppdatering, jag kommer inte, även fast jag stannar en gång till på Supercharging, kommer jag inte ha med det, tror jag. För att det blir ganska tråkigt för er, jag tror jag hela tiden. För jag tror väldigt mycket. Det kanske går natt nu faktiskt. Det kanske bara är nästa dag helt och hållet nu. Vi får se. Just det, skit, jag glömde säga det. Nu är det inte slutet av videon i alla fall, men har ni kommit så här långt, gilla videon, prenumerera och gilla videon igen. Och sen igen, så att den blir så här blåmarkerad, så att den är gillad. Om ni gillar den. Om ni inte gillar den, ni vet vad ni gör. Gillar den då. Yes, alright. Vi ses när vi ses. Bye. Tja, Casey here, but we made it to Gothenburg. Kameran dog igår, sista biten på väg hit. Så jag kunde inte filma varuhuset när jag släppte av alla varor. Och jag kunde inte filma när jag fick panik när jag höll på att inte kunna komma hit på grund av att min batteri på Teslan dog. Eller var på väget där. Jag tror jag hade 500 meter kvar på Teslan när jag pulled up to the hotel. Så det var väldigt nära. Och sen skulle de andra parkera där nere och ladda den. Så att nu är den fulladdad. Jag vet inte hur mycket problem de hade med att få bilen till parkeringshuset. Om den dog på vägen. I don't know, men not my problem. Om ni följer mig på Instagram @philipisboom plug boom animation. Wow. Så har ni sett de behind the scenes när jag la upp typ 20 stories med hela min resa hit. Med paniken i slutet. Very nice. Men i alla fall, klockan är nu... När kom jag fram igår? Jag tror jag kom fram runt 20:12. Så att tidigare än vad jag trodde faktiskt. Klockan är 07:33. Och jag borde åka typ nu till varuhuset för att öppna 8. Så ska jag 2 stycken andra in the team börja paketera alla paket. Dels bara för att se till så att allt går rätt till och allt ser bra ut. Så hjälper jag till också. Hardworking man. Och sen har jag lite möten under dagen. Och sen ska vi filma lite nya annonser till butiken. Och
Sen drar jag hem igen. Det negativa med hemvägen är att jag måste köra hem med flaket också. Jag kunde inte lämna det här, vilket suger. Alltså jag måste köra hem det, så jag kan inte autopilot igen på Teslan på grund av flaket. Men nu drar jag inte ett halvt ton så att det borde gå fortare ändå. Bam! Ja, det var det. Ja, men hotellet var fett nice i alla fall. Det här är mitt rum, fint, okej. Hotellrum, ni vet hur de ser ut. Men views, look at this boy. Ser ni alltså? Wow. Det där är Göteborg. Fint, okej. Så här är Liseberg. Wee, säger man här i Liseberg. Och sen så här, det är där jag är lite sur över. På typ 20:e våningen där så är det ett spa utomhus. Så när man ser så här spa-skitgrejer här inne. Men det här är en jättevarm pool med glasbotten i hela vägen ner dit. Och det är alltså, det är content till vloggen om något. Men ja, jag hinner inte göra det. Jag måste åka på en gång. Ja, men views i alla fall. Så det är nice. Men vi drar till lagret nu och så ger jag en tour där. Boom, boom. And we're off. Shit vad långt fram den här grabben satt. Oh men wow. Ta en vattenflaska hit åt mig. Snälla. Alright. We're rolling then. Så vi är här vid lagret. Jag har varit här nästan hela dagen. Klockan är nu. Jag har ingen klocka på mig. Jag tror klockan är typ 4 snart. Så att vi har paketerat och skickat iväg runt 1000 stycken ordrar idag. Så att det är runt 3000 kvar. 3500 kvar. Med just den här lasset som jag körde ner med nu. Sen vi har några beställningar över, fast för att folk fortsätter beställa hela tiden. Lite jobbigt, men det är nice för det är pengar. Och ett litet Lamborghini, jag kunde tyvärr inte filma det med hela vloggkameran. Känns lite konstigt, men jag filmar med mobilen så att vi kan lägga in ett klipp. Vem du nu som redigerar, lägga in ett klipp av det nu. Vroom. Very nice. Vi körde väldigt lagligt, bara så ni vet. Om det är speciellt om polis körde vi lagligt. Men just, jag tänkte bara visa runt lite lagret så kan ni se produkten samtidigt. Okej. Så, ja, så här lager, okej. Yes, så att här har vi den vagnen med alla dem. Vi är nu klara med 3 stycken av de här på en hel dag med 3 pers. Och jag kommer åka nu så att det kommer bara komma ännu fler. Men här är allting. Så att här är produkterna som man paketerar. Och man lägger in ett brev och stämplar. Sätter på lappen och sen är det klart. Så det var egentligen det. Vi har varit på lagret, hjälpt till en dag med att paketera allting, bara så att processen ser bra ut. Det ser skitbra ut. Väldigt nice team här. Det här kommer nog gå skitbra. Jag åker hem nu, strax till en timme, 1,5. Jag ska in igen, ha ett möte. Sen rullar jag hemåt. Så ja, det var det. Det var en liten insight i en resa till Göteborg med lite varuhus och lite så att man ser hur allt går till, hur man paketerar, och inte så jättemycket av det, kanske bara ett klipp, kanske 2. Men ja, så den här produkten har i princip köpt Tesla åt mig. Startade från att inte veta vad jag skulle sälja för någonting till 3 timmar senare så var annonserna uppe för hela den hemsidan. Jag hade produkten, jag hade hemsidan, jag hade alla annonser, jag hade videorna och allting. På 3 timmar den uppe. Och det här var då i Portugal. Den första vloggen, ni kan gå tillbaka den. Den första vloggen startade jag en ny butik i Portugal. Det är den butiken som nu har ett varuhus i Göteborg. Och skickar ut nog 5000 ordrar på en gång. Så att, ja, så kan det gå. Dropshipping, där har ni dropshipping. Och det är det som är så sjukt. Alltså, man kan hålla det i dropshipping om man vill. Det jag brukade göra förut var att jag byggde upp massa dropshipping-butiker hela tiden, körde typ 3-4 i veckan. Byggde upp dem till typ 100-200 000 kronor i sälj, sålde dem på en gång. Ibland vissa typ så 30 000 kronor i sälj, sen sålde de på en gång, 30 000 till. Men nu vill jag verkligen bygga upp varumärken, så att det jag gör nu är att jag testar produkter dropshipping så fort jag ser att de funkar, köper jag in lager och fixar allt på det sättet istället. Så att nu blir det ett ordentligt varumärke. Nu kan ni se produkten och allting. Ja, det är det. Shit, det blir fett varmt här inne. Jag måste nu öppna den här. Wow, ni såg den bara, woom, drog. Och det var väldigt refreshing för mig att åka en Lamborghini Aventador SV. För att den här bilen är knäpptyst, men den lät, wow vad den lät. Jag har nog bestämt mig att det blir nästa bil. En Lamborghini Aventador S, troligtvis. Förhoppningsvis sommar. Vit också satt i matchen den här bilen. Så förhoppningsvis sommar blir det Lambo.
Men ja, vi får se. Ja, jag vet inte om jag kommer filma så jättemycket med den här vloggen. Det kanske blev en lite kort vlogg, men det var det. Besök varuhuset, se till att allt är där. Om ni inte gillar videon igen, gilla den. Hallå, jag sa till er tidigare videon när jag var i Stockholm förut att ni ska gilla videon. Så gilla videon, prenumerera för mer videor. Jag har sagt hela tiden, nästa video kommer vara när jag visar hur jag gör allting. Men det har fortfarande inte varit det, men nästa video blir det. Om inte nästa så nästa video. Det jag bygger upp en ny butik igen, mer. Så att ni får se hur det går till. Men det var det för den här videon. Shit, mina outro är alldeles för långa, jag måste öva på det här. Det var det för den här videon. Hej då! Alright. Fy vad coolt det låter. Sista stoppet, jag sa att jag inte skulle filma till stopp eller något på väg hem, för det är precis samma sak. Jag är helt ensam på hela den här skiten. Jag ville bara ta den här tiden för att jag märkte att den här vloggen har bara varit en vlogg. Och jag vill inte att mina videor eller vloggar bara ska vara vloggar ni bara konsumerar, utan jag vill att ni ska lära någonting. Så att jag vet att jag visade lite snabbt de här inne i lagret i Göteborg som jag är på väg ifrån nu. Men jag tänkte bara visa det lite mer noggrant. Det här är produkten som köpte den där bilen åt mig. Det var den här produkten jag startade i Portugal. Första vloggen, om ni inte sett den, gå tillbaka. Det är min första video jag någonsin postade på den här kanalen. Den butik jag startade, det var med den här produkten som jag tog till 30 000 kronor på typ 24 timmar eller något sånt där. Och sen så bara skulle jag vidare. Tog den till över 1 miljon kronor. Och nu har jag eget lager, jag har köpt in hur många som helst. Så ja, det är det. Men det här är produkten. Så att jag vet inte om jag behöver förklara vad produkten är, men alltså du kastar in den i tvättmaskinen och den kommer dra till sig allt hår från dina kläder. Så att det är till hundägare. Och hundprodukter funkar skitbra. Det här är så här billiga saker som jag alltid gör. Billigt som man lätt kan köpa fler av. Funkar skitbra dropshipping. Det bokstavligt, det har dragit in på de här tassarna. Köpt den här bilen helt och hållet bara de här. Alltså det är... Jag kan bara göra så här. Alltså, när jag tänkte på det själv, jag bara shit, de här har köpt min bil. Alltså, jag höll på att gå in i den där. De där betalar för hela den här skiten. Jag byggde butiken på 3 timmar, under 3 timmar. På flyget på väg till Portugal. Sätta upp annonserna på semester. Kommer hem till en bil. Alltså dropshipping är the way to go. Och ju mer jag pratar om det, desto mer taggad blir jag på att lägga upp en video om dropshipping. För jag vill att alla svenskar ska göra det här. För att det är bara amerikaner och britter och spanjorer som gör det här. Och vissa fransmän. Men typ inga svenskar. Alla kan göra det här. Min lilla syra kan göra det här. Och då kan ju alla göra det här. Inga offense, Julia. Nej, men ja, jag ville bara visa för att vara helt transparent med vad jag gör. För att visa att det är faktiska grejer. Så det var det där sista outro-klippet. Efter outro kanske det är. Eller kanske innan outro, och sen så klipper jag tillbaka. Men det kanske blir lite efter outrot kör vi den här videon. Det vet ni redan, för ni kollar på den just nu. Jag är helt dum i huvudet. Jag pratar med min redigerare just nu. Det är dumt. I alla fall, det var det. Så att vi ses när vi ses i nästa video. Kommentera om ni vill se mig göra en butik. Nej, det behöver ni inte göra. Jag kommer göra det i nästa video ändå. Okej, vi ses. Okej, förlåt. Hej.